Min Facebook-sida är under attack och riskerar att bli borttagen när som helst. Jag har kämpat för att bygga upp den här sidan i 2 år. Det tog så pass lång tid att fixa 40 000 följare där och det är inte lätt. Man måste i princip försöka skriva ett viralt inlägg varje dag och det krävs en del för det. Till skillnad från andra så ser jag inte Facebook som en patetisk statussymbol. Det är sjukt många tankar och händelser jag tar upp där som aldrig blir till videor. Helt enkelt för att det är mycket snabbare och bekvämare att skriva. Så mina följare uppskattar verkligen sidan för det blir som ett komplement till min YouTube-kanal som är väldigt rikt på innehåll. Jag använder Facebook för att sprida idéer, avslöja hyckleri och upplysa om händelser som mainstream-media inte rapporterar. Så det är ganska provocerande när ett gäng bortskämda, vita, privilegierade vänstersvännar som absolut inte bor bland invandrare försöker ta ifrån mig allt det här. De senaste veckorna så har godhetskrigare försökt ta ner min sida med lyckade resultat. På bara 2 veckor så har jag fått 5 strikes och nu är mitt privata konto låst i 1 månad så jag kan inte använda det överhuvudtaget. Jag kan inte skriva till några vänner eller göra det man brukar göra. Så vad var det för hemska saker jag skrev för att det här skulle hända? Kul att du frågade. Den första striken var för att jag berättade om invandrargäng som skjuter raketer på 4-åringar. Och att jag tycker att sådana borde utvisas för att det får alla skötsamma invandrare att se ut som skit. Det får inga bra konsekvenser för vettiga invandrare. Jag vill alltså göra skillnad på bra invandrare och dåliga invandrare. Och Facebook tycker inte man ska göra så, tydligen. De verkar föredra att man ska dra alla invandrare över en kam. Den andra gången var det en dikt. Ni kan läsa hela här, jag kommer länka alla dessa borttagna inlägg i videobeskrivningen. Dikten innehöll ordet fitta. Så jag antar att man inte får svära på Facebook längre. Tredje gången var det ett inlägg jag skrev om hur vi kan besegra PK-etablissemanget. Vilket är genom att öka vår representation i kulturen. Det är alltså emot Facebooks gemenskapsregler att föreslå att fler människor borde göra musik och teater. Fjärde gången var det för att jag berättade om att min sida blev orättvist behandlad och att inlägg blir nedtagna för ingen anledning och jag bad folk gilla min backup-sida. Jag kan inte ens gissa vad felet här var. Och så fick jag en strike för att jag försvarade Katarina Janouch när svensk media startade igång ett orättvist hatdrev mot henne. Och jag motbevisade deras lögner via källhänvisningar. Det får man inte göra heller. Att ifrågasätta journalister strider tydligen mot gemenskapsreglerna. Det som har hänt här är ju att någon vänstergrupp går ihop och massanmäler. De missbrukar alltså sajtens funktion och sajten bryr sig inte. Mina inlägg blir borttagna för att Facebook inte ens läser sakerna de tar ner. Jag blir alltså bestraffad för deras inkompetens och rena lathet. Och jag är inte den enda. Den här invandraren till exempel har fått sitt konto nedstängt 9 gånger för att han lägger upp sansad religionskritik. Facebook är alltså inte intresserade av en sund samhällsdebatt. Det enda de verkar tillåta är vänsteråsikter och bilder på katter. Ja, bilder på avhuggna huvuden. Sånt brukar ju få ligga uppe trots att man anmäler. Så sensmoralen här är alltså att jag är värre än tortyrporr. De här godhetspundarna förstås inte på den fria marknaden av idéer. Jag växer för att folk vill se det. För att de håller med mig. Om jag är tyst så kommer de inte sluta hålla med mig. För de kommer fortfarande leva i verkligheten med dess tillhörande problem. Bekymrade medborgare kommer inte sluta känna det de känner bara för att ni vägrar förstå det de känner. It's that simple. Stop feeling like you don't have power. Stop feeling pathetic and weak. Break out of your television-induced trance. It starts with a war growl. It starts with getting fired up, staring at yourself in the mirror and showing some teeth and saying, I'm a human being, I have dignity, I'm going to resist, I'm going to start recognizing the propaganda, I'm going to break free from it, I'm not going to fight with my family, I'm going to organize with my family and realize we're under attack by the social engineers, and I'm not going to fight with my neighbors, we're going to organize, humanity's going to come together. Ah! Ah! We know we're under attack, we know it, we're breaking the conditioning! Ah! Ah! We're coming for you, globalist! Många har föreslagit att jag ska använda min blogg istället för Facebook, vilket jag kommer börja göra mer nu. Men problemet med bloggar är att de är svårare att följa.
Man får inte automatiska uppdateringar och notifikationer med en blogg som man får i ett Facebook-flöde. Men jag har hittat ett enkelt sätt att lösa detta, vilket är någonting som fler borde använda. RSS. Du laddar ner den här appen till mobilen och sen skriver du in alla bloggar, poddar eller YouTube-kanaler som du vill följa. Sen installerar du tillägget för webbläsaren. Då kommer du få en notis i webbläsaren varje gång personen har lagt upp något nytt. Vilket vore väldigt bra, speciellt för YouTube, med tanke på att prenumerationer inte funkar som de ska längre. Videos skickas inte ut till prenumeranter. Det är i princip bara hälften av mina följare som får mina videos. Det är många som går miste om mycket. Och självklart så kan ni också följa mig på Twitter. Det är svårare att bli censurerad där. Och jag kommer länka till min blogg när jag har något mer utförligt att säga. Jag kommer ihåg att jag fick printscreens skickade till mig en gång från en Facebookgrupp där feministrödingar snackade skit om mig. De förundrades över hur den rasistiska rörelsen fått så bra internetnärvaro. Varför är de så mycket bättre på att nå ut till folk? Den enda förklaringen som gavs av andra användare var att fördummade budskap går hem hos den lättlurade massan. Det handlar inte om internetnärvaro. Och det handlar heller inte om översimplifierade budskap. Den regressiva vänstern förlorar för att ni hatar vanliga människor. Ni når inte ut till vanliga människor för att ni är inte vanliga människor. Och ni känner inte igen er i vanliga människors problem. För att ni lever inte i deras vardag. Problemen ni ser i världen är problem som endast uppfattas av psykiskt instabila kvinnor, tofflade män som vill försöka knulla dessa kvinnor och överklassen. Det är bara ni som har tid att spendera på icke-frågor som hen och kulturell appropriering. Och att uppfatta sexism, där ingen vanlig människa ser sexism. Det ni uppfattar som rasister är vanliga människor. Och vanliga människor är trötta på att bli svartmålade för sin vita hudfärg och sitt manliga kön. Och att se sitt land gå åt helvete för att ni vill tjäna godhetspoäng på en politik vars konsekvenser ni själva aldrig behöver uppleva. Och jag menar, tänk efter på vad det är de faktiskt har gjort här. Man hade kunnat samla ihop ett gäng och bara överösa mina kommentarsfält med sansade motargument. Man hade kunnat länka till statistik som motbevisar mig, länka till forskning, komma med fakta och nya synvinklar och försöka få folk att tänka till och så frön till förändring. Det hade man kunnat göra. Men istället så nekar man bara andra människor yttrandefrihet. Och det är så man vet att feministvänstern är full av skit. Den som har tänkt igenom sina åsikter är inte rädd för att få dem utmanade. Tvärtom. Då vill man att andra människor ska tala fritt, för då ger man dem chansen att hänga sig själva med sina egna ord. Så allt det här snacket om att våga vägra debatten handlar bara om att du undermedvetet vet att du inte orkar tänka särskilt djupt. Det finns en Facebookgrupp som heter Jag är här. Den startades upp av en före detta journalist på SVT och har hyllats i media som en konstruktiv reaktion mot hatet. Men det enda de gör är att spamma sönder kommentarsfält med nonsens så att ingen kan se vad kritikerna skriver. Det är inte lika mycket genomtänkta argument som det är klyschiga one-liners. Ärligt talat, de här människorna är totala jävla idioter. Det de ägnar sig åt är inte att bemöta hot och hat. När Expressen skrev om hur Nordstan förvandlats till ett mångkulturellt helvete där utlänningar springer runt och tafsar på tjejer, rånar folk, gör inbrott, hotar butiksägare, då reagerar Jag är här-gruppen genom att klaga på rubriken och att den skrivs en artikel om såna här saker, för det är rasistiskt. Sen förminskar de här allvarliga problemen genom att hävda att det alltid sett ut så här. Ingenting har förändrats och statistiken säger att brott egentligen går ner. De hävdar också på fullt allvar att det är synd om de kriminella gatugängen som till och med vägrar hjälp från socialtjänsten för att kunna fortsätta vara kriminella. Och de säger att en handfull poliser borde klara av att bli omringade av 150 hotfulla ungdomar. Jag kan bara tolka det här som ett riktigt vidrigt hån mot polisen. De här efterblivna kommentarerna återkommer många gånger om. Alltså det är många människor som skriver precis samma sak och dränker alla andras röster. På vilket sätt skulle det här möjligtvis kunna minska frustrationen och polariseringen i samhället?
Om något så skapar det riktigt hat. Inte det här låtsashatet som de hävdar sig vilja motverka. Och i slutändan är detta bara politisk opinionsbildning från vänsterkanten. De gjorde samma sak när det var debatt om ifall man borde föra statistik på invandring och kriminalitet. Hjärndöda klyschor, spam, spam, spam och inga riktiga argument. Och de vann ett jävla pris för den här skiten. På att de gör såna här saker regelbundet mot människor de anser vara meningsmotståndare. Det jag har tagit upp här är ett extremt fåtal exempel. Det finns många fler. Så de som vill veta mer om det kan kolla in Flashback-tråden. Den är ganska duktig på att granska den här godhetsrörelsen. Men i alla fall, gruppens admin skrev ett inlägg där hon förklarade hur man missbrukar anmälningsfunktionen. Hon föreslår att man ska skriva på engelska och hota med att inlägget som inte blir borttaget är olagligt enligt svensk lag. Så det är möjligt att detta är vad som har hänt här. Men vad jag förstår det som, enligt mina spioner, så har den här gruppen aldrig attackerat mig. Det står inget om mig i den och massanmälningar är inte deras huvudgrej. Så jag skyller inte på dem. Men det skulle inte förvåna mig om de som har gjort det befinner sig löst i gruppen. Och innan du ställer frågan, nej, det finns ingenting jag kan göra. SVT skrev till och med en artikel om det här. Det går inte ens att kontakta Facebook. De anstränger sig för att vara så hemliga och anonyma som möjligt. Det finns inget nummer eller mail man kan använda sig av för att fråga varför de har blockat dig. Eller varför det är okej att bilder på avhuggna huvuden får ligga kvar men inte ett inlägg om invandringspolitiken. Det som är lite oroande här är att såna här grupper har ju haft siktet på mig innan, men de har aldrig lyckats innan. Nu verkar det som att Facebook har blivit känsligare. Och det är möjligtvis på grund av hysterin kring fake-nyheter som Facebook lovade åtgärder mot. Och för ett tag sedan så snackade vår demokratiminister om att censurera Facebook för att stoppa spridningen av fake-nyheter. Glöm inte att se min video om det förresten. Den är ganska viktig med tanke på hur mycket man snackar om källkritik i dagens samhälle. Men det jag har upplevt här visar vad hennes förslag skulle innebära i praktiken. Att inte hålla med någon är definitionen av att sprida rasistiska myter idag. Men det är så uppenbart att jag kommer inte ge mig. Jag kommer inte sluta uttrycka mig och använda sociala medier. För att jag är en utlänning. Och det är helt enkelt den synen vi har på yttrandefrihet. Vi tycker att man ska använda den. Till skillnad från vita vänstersvänner. Så uppenbarligen så försöker de bara infoga irritation på mig. Tillfällig irritation. Och det är så fruktansvärt småsint. Sanningen vinner alltid i slutändan. Så den som försöker manipulera folks tillgång till sanningen befinner sig automatiskt på den förlorande sidan. Jag tänker inte ge mig av ren princip. Och att veta på riktigt att jag retar upp så många människor ger mig ett diamanthårt stånd. Kulturkriget fortsätter. Och glöm inte att bakom varje feministiskt initiativ står en packad man. We're breaking the conditioning! Ah! We're coming for you, globalist!